Så, nu har den börjat om nu? Ja. Funkar den nu? Ja. Är du med? Fy fan, Hedda! Hedda, hoppa bara i nu, du klarar det nu! Jag har varit en sträcka! Nej, nu kör vi, båda två. Nej, du först, Hedda får det liksom som jag. Nej, jag måste hoppa i direkt. Men hoppa i direkt då. Nej, jag med mig! Vänta! Jävla plåster! Hallå,